alltså det. De är borta! Tack så mycket! En stor applåd! Tack så mycket! Tack, tack, tack! Fantastiskt, fantastiskt! Inte? Nej. Tror du inte att de är borta? Tror du Pontus, är de borta? Ja. Du tror att de är borta? Ja. Japp. Och jag kan bevisa för er att de är borta. För om de inte hade varit borta hade inte jag kunnat göra så här. Tjubam! Trolla tillbaks dem! Wow! Riktig magi för er på Bokordalens innergård! Okej, jag ska göra ett försök till. En gång till. Jag tycker mest om de här fåniga grejerna emellan. Mina favoriter. Jag ska alltså få bollarna till att försvinna. Jag hoppas att ni tittar noga nu, men inte för noga. Bollarna är borta! Inte? Jo, de är borta, eller? Ja. Nej, de är faktiskt kvar fortfarande. Jag bara tuntar mig. Egentligen skulle jag inte trolla bort bollarna, utan det jag egentligen gjorde medan ni tittade på vatten, det var att trolla fram en liten citron. Och medan ni tittade på den lilla citronen passade jag på att trolla fram en vissen lime. Och medan ni tittade på den vissna liven trollade fram en till live. Och medan ni tittade på Fabian där borta trollade fram en till citron. Och när ni var igång, en till live. Och medan ni applåderade, en apelsin. Och nu, mina damer och herrar, måste jag fråga er. Vill ni se ett trick till? Ja! Ja! Den sista grejen vi gör idag, och egentligen är det inte ens ett trick. Det är ett reklaminslag. Det är ett reklaminslag för en föreställning som vi spelar ikväll. I Sankt Karins ruin. Och då kommer vi göra det vi egentligen gör. Egentligen håller vi inte på med lurendrejeri och sånt. Utan det vi egentligen gör, det är eld. Vi har en eldföreställning. Vi har inga egna tändare dock. Det är en eldföreställning som vi spelar ikväll. 21.30 i Sankt Karins ruin. Blåser. Det här är inte så lätt som det ser ut alltså. Det ser så lätt ut på tv. Ja visst. Nej men kolla, det är ju helt... Det är en föreställning som kombinerar cirkus med eld, pyroteknik. Det är alltså för verklighet för er som inte kan norska. Och... Kan jag göra det här med några kläder? Självklart. Det går bra. Ska vi verkligen prova här? Ja, vi kör bara. Rätt upp i trädet. Rätt upp i trädet. Okej, vill ni se det? Ja! Ja! Yeah. Oj, Fabian, jag har ett träd här. Du måste gå lite åt vänster. Bättre? Så. Mycket bättre, inget träd. Åh, du luktar illa av fötterna, Martin. Jag vet, jag har stött på ena sidan. Åh, vad äckligt! Det är inte det som är tricket, men det är väldigt vundrasvärt att jag... Kan vi få en liten inapplådering så här? Wow!